tenkte vi at vi skulle synge i lag. Så vi skal lære dere denne sangen her, hvis dere ikke kan den fra før. Teksten står bakpå det arket som ligger på bordet, men jeg tenkte at vi skulle begynne bare med å nynne melodien i lag. Så får vi med oss melodien. Skal vi prøve? Ja. Ok. Salme. 1, 2, 3, 4. Du som styrer strömmen utan öga åtta, styr du strömmen i mitt sinn, så ägret nydelig. Uff. Det är inte ofta jag blir rört. Jag är lite kall sån. Men nu kommer nästan tårarna alltså. Det var jättefint. Tusen tack för den sången och för att ni kom hit. Vi är där i programmet, eller hur? Det är helt rart. Vi är framme vid den sista sången. Precis. Men visst är det, ja, ni vet hur det går. Men uansett, tusen tack i vart fall massa för att ni kom, och tack till Kalottspel. Tack till David Solheim som har kört ljud. David, en stor applåd till. Och så må jag faktiskt bara säga att det här anlägget här, det är alltså premiären. Vi testade ut för första gången, och det är Högtun Kulturklinge och Moen Kulturlove som har skaffat sig i lag. Så det är vi sykt förnöjda med. Och det är skickligt bra. Ja, nej, men bara tack Scene Nord och
Jo Einar ja, ja och är någon jag glömmer så är det så.